Tjena, tjena, välkommen, välkommen till lite mer Eurotruck Simulator. Nu är det äntligen dags, det är fredag. Jag kunde köpa nästa DLC så jag kan köra Pro Mods igen. Jag vet, ni har längtat efter det här. Ni har velat se mer Eurotruck Simulator, så jag hoppas bäst för dig som tittar på den här videon nu att du likar den här, för då kommer det mer. Jag kan faktiskt lova då att når vi, alltså nu kommer jag gå all in här, 100 likes på den här videon, så kommer jag nästan direkt pumpa ut en ny Eurotruck Simulator video. Kräver lite mer energi för mig att spela in en Eurotruck Simulator-video än andra spel. För att det tar tid och det är mycket klippning och ja, det är så det är, va? Så får jag 100 likes på den här videon, sure, vi laddar upp en ny nästan direkt. Sätter mig på direkt när jag ser att det kommer upp 100 likes och spelar in en helt ny video. Men, har du inte prenumererat så gör det. För nu är det äntligen dags för mer Eurotruck Simulator. Jag vet att det är jättemånga som konstant tjatar om det här spelet och bara, åh, jag vill se, nej, vänta, fel knappar. Nej, jag vill ha GPS. Jag har inte samma mods som jag hade en gång i tiden, av den anledningen att jag har installerat om spelet. Så jag har inte samma mods som jag hade förut när jag spelade. Jag ska försöka fixa lite utav, det är några utav dem som jag har kvar. Som Pro Mods och den här lilla grafikmodden som jag har. Som jag ser att det är otroligt ljus och irriterande just nu. Jag måste ställa om allting sen, känner jag. Okej, nu vart det bättre. Men, ja. Så är det. Jag ska sätta mig ner någon dag och var bara seg och svänga där, du. Jag ska sätta mig någon dag och försöka installera lite mer mods. Är det någon mods som ni brukar köra med som ni tycker är sjukt bra? Skriv det nedanför. Försöka skaffa den modden. Som ni då snackar om. Och som ni vet, ni som har tittat på mina Eurotruck... Du Mustangen, vad gör du? Vad är han som körde in i mig? Han såg att det kom. What is your problem, bro? Så är det, Mustangägare. Har ni varit inne på YouTube och sagt på Mustang Week någon gång? Gör det. Då får ni se hur Mustang... Mustangägare beter sig i trafiken. Typ. Det var han som körde in i mig. Jag gillar att jag fick böten. Inte för att jag blinkade ut ur rondellen, men det ska ju inte göra någon skillnad. Han ska inte köra ut mitt framför mig ändå. Men som sagt, är det någon mods som ni vill se i Eurotruck Simulator, skriv det nedanför. Nu kirrar vi det. Jag tänkte att vi skulle åka till det här lilla företaget som ligger här runt hörnet och hämta upp något släp och se vad vi får för jobb. Om vi får några roliga jobb eller om det bara är en massa dryga skitjobb. Så. Börja rulla, tack. Oj, vad gör du? Pallnita mitt i vägen bara för att han skulle svänga. Schysst. Nu kommer det hinna bli rött innan jag kommer iväg. Ja, det är kul med Eurotruck Simulator. Jag vet inte varför folk älskar det så himla mycket. Det är alltid ett konstant tjat. Och jag får så mycket kommentarer och visningar på mina Eurotruck Simulator-videos. Så jag förstår inte hur. Nu kommer jag krossa din korsa. Din vägbana här. Hopp. Jag gillar att jag är... Jag vet inte ens vad det är. Jag tror jag är i Stockholm. Eller någonting, och det är rödljus och grejer överallt. Jag vet inte exakt vart det är någonstans. Jo, Stockholm. Södertälje ungefär. Liten bit utanför Södertälje. Alltså nu börjar det här... Jag börjar bli otålig här. Snart gör jag en fuling bara för att vi ska ta oss fram till det här företaget. Så att vi kan... Det är liksom bara in här till höger. Så det räcker med att jag kommer fram en liten bit till. Liksom här. Norrsken. Jag får ta mig in där. Om den här bilen framför... Nej, jag kommer få vänta lite till. Eller om jag kör en... Jag kör en fuling här. Jag tränger mig här emellan. Jag lovar, det går. Det går. Det går. Icke bra det där. Lagligt Alabama. Nu ska vi se vad vi kan få för jobbet av norrsken här. Godsmarknaden. Nu har jag inte med mitt eget släp. Varför har jag inte det? Vart är det här? Det är från Stockholm till Karlskrona. Vi kan börja. Eller vänta, det här ser kul ut. Köra traktorer. Fast det var ju så en kort bit. Vi kör päron. Med norrsken. Varför tog jag inte med mitt eget släp? Nu kommer jag få köra med deras fula släp. Jag hade velat köra med mitt eget. Och nu ska jag göra någonting som jag inte brukar göra. Jag ska försöka parkera. Eller jag ska försöka lasta släpet själv här. Vilket jag inte ändå pro på, men... Det här blir ingen bra. Eller ja, kanske kan haka den även fast jag inte kommer rätt på. Så, det där gick ju sjukt bra. Kopplar, vänd skivan låst, så check. Det där gick ju
brutalt bra att lasta den där. Tror du skulle gå dåligt, men nej då, det gick hur bra som helst. Kommer vi få stå här i den här korsningen i 20 minuter här. Det är så tråkigt att spela det här utan musik. Jag brukar ha radion på när jag spelar det här. Alltså radion i spelet. Men det kan jag inte ha nu eftersom att jag spelar in och det är copyright och bla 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 bla. Jag skulle bara kunna dra på den där lite ocopyrightad musik i bakgrunden. Men jag gör inte det. Jag vet inte varför. Don't ask me why. Det är bara så det är, va? Ja. Jag tänker inte stå här och vänta hela dagen. Det är inte tid med när jag spelar in. Jag tänker faktiskt att vi försöker med en kuling här. Au! Den här fulingen brukar jag göra i Euro Truck, det vet ni. Ni som brukar titta på mina Euro Truck Simulator-videos vet det. Men det är bara för att alltså, orka stå och vänta. Vänta, är det dubbelt släp? Bro, jag trodde det var enkelt. Jaha. Jag trodde det var ett enkelt släp. Trodde jag. Men det var det ju då inte. Nu tänker jag tränga mig här emellan. Ni får gnälla bäst ni vill. För jag har mitt långa släp. Jag trodde det var en enkel. Men nej då, vi tog den längsta skiten vi kunde hitta. Nu tänker jag köra lite fulingar här. För att ta mig ut i trafiken. Jag vet att jag körde mot rött. Så, nu är vi äntligen igång. Nu vet du, nu är vi igång med Euro Truck Simulator igen. Och det känns väldigt bra. Jag vet, så här gör man inte. Men jag gör det. Det är ett spel. Jag vet, det är en simulator, men. Okej, från och med nu så kommer jag börja köra lite mer lagligt och lite mer legit style, om man säger så. Och bara för att ta mig ut i det fria, ta mig ut ifrån skiten. Nu får vi nog trycka på lite om vi ska ta oss upp här på backen. Pedal to the metal! Gasen i botten. Jag har inte den starkaste lastbilen. Jo, jag tror fan jag har det. Det var någon som frågade. Eller det, jag har fått så mycket kommentarer på mina gamla Euro Truck Simulator-videos. Så det är helt sjukt. Jag får kommentarer på dem hela tiden. Även så här från videorna är 2 år gamla. Så folk bara. Åh, hur gör man för att bygga en kaktus på Gröna Lund, va? Du tar 3 bruna bönor och en fjärt. Och sen så smack så blir det en grön kaktus. Yes. Skitbra. Nej, men jag får väldigt mycket kommentarer. Och det var någon som kommenterade hur jag... Nu glömde jag bort vad jag skulle säga. Bara för att jag satt och chattade så mycket skit. Jo, hur jag kan ha så mycket pengar. Det är gjort med Cheetah Engine. Det är fuskat. Men det är för att jag ska slippa ta 20 år på mig och fixa allting. Jo, jag har fuskat till mig levlar. Jag har fuskat till mig pengar. Bara för att ni ska få bättre videos. Jag vet inte, ni kanske vill ha en rent av let's play i det här. Det börjar om från början. Och liksom försöker kämpa till med min egen lastbil och allting sånt. Det vet inte jag. Är det så, så kan vi ju faktiskt fixa en liten let's play på Euro Truck Simulator. Inte för att jag tror att det skulle vara så underhållande. Men ni verkar ju tycka det. Ni verkar ju tycka att det är bästa spelet som existerat. Det är kul där, men det är ju lite långdraget. Lite poliser för att vara i Stockholm skulle jag säga. Även fast vi just åkte förbi en, eller åkte förbi en polis precis. Polis. Helljus, men vad fan, jag är inte helljus jag. Va? Vad är det? Boing. Nu har jag inte helljus igång, det kan jag säga direkt. Eller hade jag inte ens halvljus igång? Jag var nog där de klagade på det. Ja, vart ska vi? Vi är framme om 415 kilometer. Det vill säga att vi ska 4,1 mil. Nej, vi ska 41 mil. Inte 4,1 mil. 41 mil. Vi ska en bra bit. Södermanlands län. What's up? Och jag får väldigt mycket kommentarer på min video jag gjorde om hur man gör en fönsterdekal. Ett Euro Truck Simulator. Och det är kul att se att folk använder den tutorialen. Den används ganska mycket faktiskt. Väldigt enkelt att göra. Jag gjorde den precis nyss eftersom att jag inte hade alla mina mods från förut.
Där har vi sladdakuten som hade förut och sen så har vi kompan i framrutan där. Jag har inte ställt om stolen på spelet. Han sitter så jävla långt fram. Men, det är så det är. Eller hur min tärning där bara hänger lite ingla, min raggartärning. Och som ni ser, jag har inte lika mycket skräp i lastbilen. Det är också på grund av att jag inte har lika mycket mods. Wow, okej, förlåt. Jag snackar så mycket skit. Jag hade ju mellanhylla där och den har jag inte nu. Men jag inte har installerat den. Bra att hålla koll på vägen. Smäller av. Ligger vi 80 och myser. Hadera, jam, hadera, tjalalalalala. Jag är en drunk driver. Lalalalalala. Jag skulle bli väldigt rädd i de i mötande trafik om de såg en lastbil med dubbla släp som låg och bara kastade fram och tillbaka. Det hade nog inte varit så otroligt kul att se. Eller ja, det hade nog varit kul att se, men man hade blivit paranoid. Vilket inte är så kul att bli. Snackar jag om. Alltså det är alltid så när jag spelar Euro Truck Simulator. Jag sitter och snackar så mycket skit. Jag sitter och snackar om allt och ingenting. Jag kan helt plötsligt börja prata om en chokladpudding som jag käkade igår som var väldigt god. Chokladpudding och grädde, det är fint det. Och idag har jag köpt glassbåtar för att överraska min flickvän. Hon älskar glassbåtar. Så jag har köpt glassbåtar till henne. Sen hon kommer hem från jobbet, vet du. Hon har tjatat om det en veckas tid nu. Kommer hem från jobbet, vet du, och kommer hon få sina glassbåtar. Då kommer hon bli glad. Hon är alltid glad, men jag blir extra glad. Ge mig en like för att jag är en sån fin pojkvän. Östergötlands län. What up? Vad länge sedan jag åkte förbi en stad. Jag byter län, jag byter län, jag byter län. Jag åker aldrig förbi någon stad. Jag vill leva, jag vill dö i Norden. Eller någonting sånt. Åh, kolla! Är det en stad vi ser? Det är Linköping. Nej, tjena snuten. Vi rejsar, man. Nej. Kalmar, Västervik, Linköping. Och just det! Jag har fått lite kommentarer om det här med att köra Truckers MP, vilket är multiplayer Euro Truck Simulator, eller online för att vara mer korrekt. Har jag fått väldigt mycket förfrågningar om. Och om att jag ska dra ihop någon liksom karavan med er som tittar. Kör du ett nu, då blir jag förbannad. Kör en liten karavan med er som tittar, att jag tar ett jobb och så åker ni med mig hela resan och liksom bara hänger och chillar och mår bra. I en livestream, nej, han skulle också köra om det. Okej, tack för den. I en livestream, tror ni det skulle vara kul? I så fall, skriv den nedanför. Så försöker vi fixa en livestream där vi kör en liten karavan. När vi kör från öst till väst, eller från norr till söder. Allihopa. Skulle han inte köra om? Vilket klappträ. Han bara nej. Skiter i det, va? Det är med att man drar ihop ett gäng. Det är sådär typ 5-6 lastbilar och bara kör, bara masar och bara myser liksom. Och strögar från öst till väst. Tar du från Stockholm till Värmland, bara källa liksom. Det vore ju väl fint. Våga inte köra ut för mig, framför mig igen last eller buss. Blir jag väldigt vissen på dig, för nu vill jag köra om dig. För du har inget trafikvett. Ska jag säga. Och jag kommer ihåg nu att jag inte ska vika in allt för tidigt för jag kör med två långa, feta släp. Men då vilken knapp där man ser. Okej, det var fel. Fel. Jädra. Jaha, det är samma för... Nej. Vilken knapp är det som... Där. Jädra, vilket släp. Vilken knapp var det? Inte den i alla fall. Den. Alltså... Det är ju ett litet släp jag kör med. Kolla, Euro Truck Simulator 2, DB Creators of the AI Traffic Mod. Jo, bre. Vad hälsa också. Det kan ju inte vara en butthurt liksom. Hälsa på trafiken.
fan, jag börjar bli trött ser det ut som. Eller är den hög eller låg när man är trött? Vi får se om jag somnar. Det återstår att se. Var det Kalmar jag skulle? Nej, jag kommer inte ihåg. Jag tittar i papperna. F6. Karlskrona var. Jag är till Skåne och läste lite grejer där. Kura i hela världen från Stockholm till Skåne. Skåne. Läste lite grejer. Tror jag kör över. Jajamensan. Den här ratten sitter inte helt som den ska. Jag vet inte om jag har sagt det förut, men den här ratten som jag har satt på min G27 är en gammal stubbrallyratt. Så den är helt skev, för den var med om en fet smäll. Två bilar krockar rätt in i varandra, bara kolliderar, bara pff, andra bilen flög upp på den andra och det var kaos. Den här ratten sitter jag och spelar med nu. All the old memories. Bra husruinen. Där har man varit några gånger, jag tror jag säger det varje gång jag åker förbi här i spelet. Man alltid, när man åker till DreamHack, då stannar man i bra hus. Går in på macken och drar en piss och det gamla vanliga, vet du. Rullar man vidare, man måste gå in och titta lite på bra hus också. Bra ruinen. Jag har varit som sagt, några gånger. Jag vet liksom inte när jag kan flika in, för jag har inte startat... Där ja, jag vill gärna ha den där spegeln när jag kör så långt släp. Jag tror jag kan vika in nu. Nej, nu kommer en bil bara för det. Håller vi oss kvar här i omkörningsfilen. Går det nerförs backe vet du, då går det snabbare. Kommer aldrig få vika in i vanliga filen. Jag kommer få ligga i omkörningsfilen hela tiden med min långa släp. Här är min kompis, vet du. Dräckar trans. Eller trams. Ja, nu vart vi ju lite närgångna här, va? Om du ska köra om kan du väl gasa. Ligger rätt upp i arslet. Om man behöver pallnita, vet du. Måste ju vara lite realistisk på den fronten i alla fall. Att inte ligga upp i arslet på andra bilar. För då kan det ske olyckor. Oftast när det sker en olycka i trafiken så är det på grund av avstånd och hastighet. Det har aldrig någon betydelse med liksom... Ja, allt det andra. Ja, uppmärksamhet också. Om du sitter och fippar på telefonen, då är det klart. Och så kan det ske olyckor. Men serieolyckor är oftast på grund av avstånd och hastighet. Ligger upp i arslet på någon av den pallnitar. Du har inte en chans att bromsa. Det är skillnad om du håller ett långt och fint avstånd och en bra hastighet, då kommer du inte köra upp i arslet på den andra personen. Jag lovar dig, du kommer hinna bromsa då. ...88 km/h, du, nu kör vi lite fort här Östin. Jag skiter i, jag ska om där. Hej då Dräckan Trans, ha en bra dag, tack för din medverkan i denna video. Ha en bra dag. Ge en like för Dräckartrans. Det kanske är ett riktigt företag jobbar. Ge en like för det företaget. Oh, promotion. Shoutout till Dräckartrans. Tänker jag köra fort här. Nej, får jag bara. Vi är i Jönköping nu. Jag vet inte, har han lagt till Elmia i promot? Det lär mig ju. Den här kurvan finns ju i verkligheten i alla fall direkt när man kommer in i Jönköping. Då är det en ganska lång kurva och sen så efter den så har vi Elmia. Ska vi köra om den här, se om vi kan hitta Elmi här på högersidan. Håller ögonen upp nu. Det ser inte ut som att... Vad står det där? Växjö, nej det ska stå Elmia där. Eller är jag inte inne i Jönköpingen? I don't know. Jag tror jag ska. Och här ska man typ svänga upp till Elmia. Men för det första så är det inte skog i Jönköping. Oj, oj, nu går det lite för fort. Och skit jag i, jag vill fram någon gång. 21 mil går. Kan vi puffa på ett tag här. Höga hastigheter här med. Och lilla släp. Roodladdy, roodladdy, loodladdy, han ska ut. Med sin biltrailer. Och ja, för er som undrar vad det är för att jag kör med, så är det fortfarande min gamla hederliga Logitech G27 som är moddad med en Biltema
Drifting Grant. Vi skulle av här. Okej. Okay. Uppmärksamhet var det. Där gjorde vi en riktigt ful grej. Så det får man inte göra. Jag var så dålig uppmärksamhet, vet du. Ska... Jaha, jag trodde vi var i en köp. Jaja, här ska vi ut. Jag orkar inte stanna med det här långa släpet. Folk får vänta. Det gick ju bra, vi dog inte. Men vänta, skulle vi inte ha här? Jag fattar ingenting. Nu visar GP. Jag kör runt i cirklar. Var det inte här vi skulle ha? Eller körde jag för långt? Hade jag så dålig uppmärksamhet? Eller var jag så dåligt uppmärksam? Ja, fan. Skulle vi ju kanske svängt för jättelänge sedan. Jag bara, måste på här. Datan var trafik där då. Men för att jag installerat den här fina AI Trifect-modden. Kan ni släppa ut mig? Hade ju varit snällt. Ni har faktiskt väjningsplikt för mig. Jaha. Här kommer vi ta ett tag. Det är en sån här Mustang-ägare. Ja. Lite trafik här nu. Inte så lite. Ganska mycket. Jag tror inte jag kommer komma ut härifrån. Varför skulle jag köra fel för? Jag får klämma mig ut. Du börjar bli trött. Jag måste sova också. Kolla, nu somnar han här mitt i korsningen. Vi måste ta oss ut. Jag skiter i. Jag klämmer mig ut här. Tack så mycket lastbilen för att du stannade. För att jag klämde mig ut. Nu måste vi hitta någonstans att sova. Och det är illa kvickt. Annars kommer jag somna bakom ratten. Och det är inte populärt, vet du. Okej, vi skulle svänga där bort. Jag fattar ingenting vart vi ska. Va? Om vi tittar på GPSen så är den jättekonstig just nu. Jag tror vi ska svänga ner här i alla fall. Men vi måste hitta någonstans att sova. Måste vi göra. Hade inte jag trängt mig. Du börjar bli trött. Och det är en parkering att vila på. Nej. Var tur att den där lastbilen stannade och släppte ut oss. Annars hade det blivit jobbigt. Men det var ju just för att jag trängde mig ut i trafiken. Du, jag har inte tid då. Tränger mig ut här nu. Jag skojar bara, jag ska upp här. Damn. I need to find a place to sleep. Yeah. I need to find a place to sleep. Yeah. Sleeping, sleeping, sleeping. Roha. 80 här och han bara bromstestar mig. Jag har koll, jag sover inte än. Åh, nu ska vi in på sån här dryg landsväg och då finns det aldrig ställen att sova på typ. Du börjar bli trött. Hitta en parkering att vila på. Ja, vi får se om vi somnar bakom ratten. Så hamnar jag bakom den här snigen. Och skiter i. Jag måste sova. Nu kommer vi säkert få möte bara för det. Här ska man inte göra. Man ska inte köra om i en kurva så här. Speciellt inte med en sån här långt släp. Bara ett tips. Speciellt inte om man är trött och
riskerar att somna när som helst. Vi inte med att somna när jag körde om där och bara vaknar att man har en bil ifrån. Nu kör jag väldigt fort, men det är just för att jag måste hitta någonstans att stoppa. Och det är grönt. Gasa, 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 gasa. Hälsa på djuren. Hej kossor. What up cows? How you doing cows? Jag äter kränger lite. Kör 110 på en liten landsväg med en stor jävla långtradare. Jag kommer inte sluta bra. Jag kommer somna. Jag visste att det var när den där mätaren var full. Då vart man trött. Jag trodde det var när den var tom. Men jag visste innerst inne att det var när den är full. Då är man trött. Och men hoppas vi kan göra en till sån här lyckad omkörning. Vi får möte. Damn. Fel färdriktningsbrott. No shit. Jävla vägarbete. Ja, nu kör ju faktiskt jag här. Då får ju du faktiskt vänta. Bra. Lite vett har de i alla fall bottarna. Jag visste inte om man kunde få böter för att man körde i fel färdriktning. Alltså i spelet, i verkligheten vet jag ju såklart att då får man ju böter. Men att det var så i spelet, det trodde jag inte. Jag trodde inte det var så realistiskt. Okej, Växjö. Finns någonstans att sova i Växjö? Det bör det göra. Det bör göra det. Det innebär inte att det gör det. Någon fin liten trafikplats borde vi ha här. Vi kanske till och med hinner fram innan. Men då är det ju för att jag kör som en idiot. Om vi hinner fram innan vi somnar. Växjö upptäckt. Har inte varit i Växjö tidigare. Rödljus. Ja, vi får se om vi somnar här i rödljuset. Det återstår att se. Det är grönt, det är grönt, det är grönt, det är grönt, det är grönt. Det är okej, okay, det är okej. Okay. Yes. Om jag förstår kartan, då kanske man kan hitta någonstans. Där inne kan vi sova. Vi drar en liten fuling här och stänger in här och sover. Inte köra rondell med den här lilla lastbilen. In och trängas i samhället bara för att sova. Ska vi se vart det är någonstans. In här. Verkar det vara. Om vi kan dra en liten näp. Här. Man ställer sig så här. Nej. Vart är det jag kan sova då? Det står ju att det ska vara här. Jag ställer mig skitfult då framför de här andra lastbilarna. Brott mot att undvika rast. Ja, men... måste hitta någonstans att sova också. Det här verkar ju inte gå. Stäng av lastbil. Vila. Tack. Du får väl behöva ha en spörregn också. God morgon. Tjena grabbar. Arbetarklasskillar, det där du. De sliter hårt. Nu har vi bråttom, för nu har vi tagit näp här. Nog för att det tillhör i arbets... schemat, men... undrar på fullt ös på vindrutetorkarna här. It's raining men. Halleluja. It's raining men. Har vi bråttom? Har vi bråttom? Kan jag få komma ut här eller? Skit på er. Jag tänker trycka mig ut här nu. Jag trycker mig ut här. Jag skiter i det. Det är så jag kör, va? Då kör de inte rätt in i mig. När man trycker sig ut i korsningen, då kör de inte rätt in igen. Men de gör det om man
liksom kör i rondellen helt normalt. Nu vet inte jag hur länge kameran var död. Jag såg nu att den var död. Hoppas det bara var någon sekund. Hoppas jag. Det kan ha varit död och skit länge. Det vet inte jag. Hoppasvis har den inte varit det. Plockar vi skylt? Nej, vi plockar aldrig skylt. Jag trodde vi gjorde det. Nej, förhoppningsvis väntar kameran var död allt för länge. Har den inte. Så ni har sett mig liksom. Jag kanske dog när jag sov. Den bara, nu tog han en vila. Nu stänger vi av oss. Kanske går på röstkommando den här kameran. Den bara, vila. Stänger den av. Det hade ju varit ganska dumt om man filmar en intervju där någon pratar om sina arbetsuppgifter och så. Det bara, jag brukar vila. Ja, fan, nu måste jag starta kameran igen. Fan, videon är 31 minuter. Jag menar, en fråga. Vill ni att jag klipper Euro Truck Simulator-videosna eller vill ni ha dem helt råmaterial? Ni ser allting. Och ni skriver en kommentar. Om ni vill ha dem helt färska eller om ni bara vill ha liksom the best of the trip. Jens Krona, kolla nu är vi snart nere i Skåne. Ska jag läsa mina grejer. Tack för att du svängde så jag bara kan måsa på mot Karlskrona. Tänk om jag är helt fel. Tänk om Karlskrona liksom inte är Skåne. Tänk om jag sitter här och säger helt fel grej. Och skämmigt. Ja, nu är vi på sån här liten dryg landsväg igen och det spöregnar. Och mina vindrutetorkare går inte snabbare. Kanske inte ska ligga och masa i 100. Det känns lite dumt. Har vi typ gjort halva resan nu bara för att hinna i tid. Men det är ingen ursäkt. Jag brukar säga så att sådana här idioter som kör som idioter som har bråttom. Är det inte bättre att komma fram än att kanske riskera att handla en bil och lycka och inte komma fram ens? Nu blir det trångt här. Nu är det vägarbeten och grejer. Vi kör lite halvlångt. Ska hälsa på grabbarna. Hur är det med soppan? Den är lugn. Den är lugn alltså. Den sista bilen. Klart inte han ska svänga. Och som vanligt för er som har sett hela vägen hit och nästan sett hela videon nu. Glöm inte att skriva potatis i chatten. Skriver ni potatis i chatten, då vet jag att då har ni sett nästan hela videon och då blir jag glad. Då känns det djupt in i hjärtat här, djupt in i själen att du säger det att tack så mycket. Tack så mycket för att ni orkar titta så här lång tid på någon idiot som sitter och kör lastbil. Den här videon är ju faktiskt uppe i 33 minuter nu. Och jag vet inte om jag kommer klippa den eller inte. Har jag gjort det, då vet ni det. Är videon i 33 minuter, då har jag klippt den. Då är det. ...1,7 mil kvar. Vi är snart framme, det står att det är 20 minuter kvar! 20 minuter in game 10! Jag vet inte liksom när jag skulle vara framme, så det är ju... Ja. Jag skulle nog ha sovit innan jag tog med... ...läpet. Har vi en jävla snigel längst fram också? Jaha. Är det en dryg korsning igen där det står folk i 20 år eller? Eller är det en sån där fin bugg som det var i tidigare avsnitt? Han som står och sover mitt på vägen. Det verkar bara vara lite köbildning.
Varför drog han igång varningsblinkersen? Vad är det nu då? Han vill bara varna om att det går segt. Jag som trodde vi snart var framme. Ska vi stå i den här bilkön i 20 år? Kolla, det står till och med Karlskrona där. Eller står det Karlskrona? Jag vet inte. Jaha. Det blir kul. När ska det här börja rulla igen? Tack. Jaha, det är ett rödljus där framme. Ja, ja. Ett rödljus med en snigel längst fram. Vad bra. Kommer det säkert bli rött precis när jag kom fram till... Nej, det har varit rött nu. Yeah. Ja, så vad har ni gjort idag då? Fint väder. Bilen går bra. Ja. Det är varken fint väder eller att jag har någon bil, så... Nej. Nej. Så är det inte. Hallå. Hallå. Nu, grönt. Får ni pressa er iväg nu så att jag kommer förbi det här dumma rödljuset här. Och nu tänker jag faktiskt vara fin. Jag tänker inte medvetet köra mot rött. Och så ska den där äckelpecken svänga också. Så. Elgubbe! Misk ska du ha. Rakt på rumpan bara. Jävlar vilken smäll det var. Jag visste det. Jag visste det. Att det skulle bli rött när jag kom fram här. Bara för att lilla åkerpåke skulle svänga. Auto di Alonso. Och inte Sverige. Det lät som något tyskt. Hallå. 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 Blablabla. Nu, grönt. Kom igen. Vi är ute på vägen igen och vi har 5-8 minuter kvar. Vår basfunger stannar vid ett rödljus i 20 minuter. Åh, jädrar vilken biltö. Måste hälsa. Och tur att det inte var den där bilkön jag stod i alla fall. Här ska vi rätt igenom. Vi är framme i Karlskrona. Jaha! That's the way the cookie crumbles. Och så har vi de här vackra röj. Jag älskar dem. Inte. Här ska vi in och sen är vi typ framme. Och så är det dröjhus här som kommer bli rött när jag står i det. Varför att Svensson här också ska svänga. Nu skiter jag vilket. Är det rött, är det grönt, är det blått, är det rosa? Det vet jag inte. Och ska lilla Greger här också. Fan, nu står vi här i mitt korsning. Jag skiter i, jag trycker på. Och här ska vi in. Norrfod. Great. Så, retur. Jag tänker inte lämna släpet själv. Ursäkta, jag har bråttom. Hoppa över. 27 000 euro. Fick 270 spänn för att köra det där. 270 000, ja. Det är bra. Basbelöning, nivå. Check, grymt. Det där var allt för den här videon. Om du tyckte om vad du såg, glöm inte att gilla, dela, prenumerera såklart. För att...
då blir det mer. 100 likes, då får du en ny direkt. Det här var allt för den enda gång. Tack och hej, lever på steg. Booyah! Ja, bilköer, sånt skit, vet du. Det är drygt. Men det är så det är, va? När folk inte kan anpassa trafiken, vet du. Fast det var ju rödljus i och för sig. Skitsamma.